I diskmaskinen sitter en bottensil som ska rengöras regelbundet. Du tar loss den så här. Disk ska torka med stängd lucka för att varm, fuktig luft inte ska skada köksinredning. När diskmaskinen inte används, stäng av vattentillförseln som sitter på blandaren. Mer info finns i manual som följer med din diskmaskin.